Hej! Nu gäller det 2012 hösten pass 1, DTK, uppgifterna 34-37. Och det gäller fackföreningsmedlemmar i Sverige och i Ådalen. Vi har två diagram, det här diagrammet och det här diagrammet. Och vi har fyra frågor. Jag ska gå in på diagrammen först. Det är det första diagrammet. Det gäller förhållandena i Sverige. Och det finns tre slag av staplar. Det är fackföreningsmedlemmar. Och hur många av fackföreningsmedlemmarna som är LO-anslutna. Och därutöver har vi antalet medlemmar i Sveriges socialdemokratiska arbetarparti, som vi kallar för SAP. Detta är det ena diagrammet. Det andra diagrammet innehåller liknande uppgifter som det första. Men nu har man uttryckt det som ett löpande serie, alltså löpande streck, inte staplar som det var nyss. Och här är det viktigt att detta gäller vad som har skett i Ådalen. Och vi har där antalet fackföreningsmedlemmar. Och sedan har vi också hur många sammanträden de har hållit. Och sen tydligen också sammanträden som vi inte vet om de hölls, men som vi gissar att de hölls. Då blir det tre stycken grafer här. Och man gör det riktigt lurigt här. För på den här sidan har vi antalet medlemmar. Medan här räknar vi sammanträden. Så i samma diagram har vi en annan skala här på högersidan som är antal sammanträden. Uppgift 34. Hur stor var den största förändringen av antalet fackföreningsmedlemmar i Sverige? Från ett år till närmast efterföljande år. Fyra alternativ från 35 till 115 000. Och vi ska då lägga märke till att det står största förändring. En förändring kan ju vara både ökning och minskning. Frågan gäller alltså antalet fackföreningsmedlemmar. Det är den här gråa stapeln. Var ökar eller minskar det mest? Ett sätt att se vad som ökar mest, det är att lägga en linjal så här. Om det skulle vara svårt att se med på fri hand. Största lutningen, uppåt eller neråt, är den största förändringen. Här tycker jag att vi har en stor förändring mellan 05 och 06. Jag följer med ögat här, som stapel med stapel. Här är inga stora förändringar. Här är rätt still det. Här sker inte mycket, här ökar det. Här börjar det bli en stor ökning. Det är alltså ett skalsträck och ett halvt ungefär till. Det är väldigt likt den här förändringen som är här borta. Jag är inte alldeles säker på vad som är störst, men det viktiga här är att det finns ingen minskning och hittar jag den största förändringen så har jag hittat den. Det är väl detsamma vilket år det är. Men här tycker jag verkar stämma. Man kan mäta så här väldigt noggrant men jag gör inte det. Jag bara prickar av här. Ja, man kan vara listig på olika sätt med linjal. Men jag tycker att det är nästan enklast att bara mäta av här. Jag tycker att här står det 180. Ungefär. Och här är det som då lite mer. Ungefär en, ja det är lite mindre än 10. 105 kanske. Någonting sånt. Och detta var jag kom fram till när jag gjorde mitt manus. Nu går jag till resultatsidan. Jag kom nyss på att förändringar verkar vara omkring 75 000. Det finns ingenting i närheten.
Så alternativ C, 75 000, det blir mitt svar. Uppgift 35. Jämför antalet fackföreningsmedlemmar i Ådalen det år då antalet var som störst och det år då antalet var som minst. Hur stor var skillnaden? Fackföreningsmedlemmar. Ådalen. Ådalen, det är det här diagrammet. Och här är fackföreningsmedlemmar. Fackföreningsmedlemmar, det är en heldragen linje med en prick i. Vi ska ha det största året och det minsta året. Största året, ja, det är väl där, eller möjligen är det här borta, men det är inte så viktigt. Jag prickar in här och får det till ungefär 1800. Möjligen 1900. Man ser hur viktigt det är här med en vass, smal penna och en bra linjal. Var är bottenläget på den här kurvan? Ja, här är det väl som allra lägst tycker jag. Och jag lägger min linjal här och kommer ut till ungefär 600. Så att skillnaden är 1200 mellan de här två. Det är väl 1200 eller kanske är det, om det är 1900 uppe, kanske är det 1300. Vi får se vad det är för alternativ här. Och så att vi har ett alternativ 1300 och ingenting i närheten. Så B får bli vårt svar. B 1300. Uppgift 36. Vilket år var antalet fackföreningsmedlemmar, LO-anslutna respektive SAP-medlemmar som minst i Sverige? Och så har vi då 4 stycken tripletter av år. Jag byter nu färg här. Den första frågan gäller antalet fackföreningsmedlemmar. Jag markerar det med blått. Och det är en grå stapel. Vi har de gråa staplarna, de börjar här. Här är det inte särskilt mycket. Sen så ökar det upp. Det blir ett minimum här, men det minimumet där är ju större än vad det här värdet är. Så det är år 1905 som den lägsta stapeln. Den lägsta. Så jag skriver 1905 här. Nästa fråga är LO-anslutna. Det ska vara en svart stapel. Var är den svarta stapeln lägst? Jag har ett väldigt lågt värde här på 1911. Det finns ingenting som är lägre än det här värdet 1911. Så det blir 1911 för mig. Den tredje frågan är antalet medlemmar i SAP i partiet. Och det är en vit stapel. Jag har en brun färg här. Var är den vita stapeln lägst? Jag tycker att den är väldigt låg här vid 1911. Är den möjligen lägre vid 1910? Ja, det tror jag den är. Det här tycker jag är det lägsta värdet. 1910. Har jag mitt papper framför mig så kan jag lägga linjalen och läsa om det lite bättre vad som är lägst. I alla fall är jag hyfsat säker på detta, så jag memorerar den här tripletten 05, 11 och 10. Jag går till svarsidan. Jag har ett alternativ här som är det jag nyss memorerade, 05, 11 och 10. Jag kollar att det är rätt ordning, fackföreningsmedlemmar, LO och SAP. Ja, samma ordning har vi där. Så mitt svar det blir B, 05, 11 och 10.
Uppgift 37. Hur många registrerade sammanträden hölls i genomsnitt per år i Ådalen under den redovisade perioden? Vi har 100, 2, 3 och 900. Och det är den här figuren som avser Ådalen. Hur många registrerade sammanträden hade vi? Det är alltså den här högra sidan här som vi har antal sammanträden. Och det finns två sorters sammanträden. Det finns registrerade som är den här, kan säga, långa sträckade linjen med punkter på. Vi har också skattat antal sammanträden. Eller totalt antal sammanträden som är den här småprickar med en punkt på. Men nu är det registrerade sammanträden vi ska ha. Sträckad linje med punkter på. Det är alltså den här. Jag sätter ut några markeringar så där. Om vi då tittar ungefär var de här värdena ligger. Det börjar här. Det är 400. Det går upp till 550 ungefär. Det går ner hit lite över 100. Och det är som ett nära på ett bottenvärde. Ja, det går lite längre ner här. Knappt 100 och där 100 också. Vilket medelvärde är möjligt av de som vi har fått här? Jag kryssar in här. Kan det bli 100? Nej, det kan det ju inte bli. För i stort sett är ju allting över 100 eller lite grann under 100. Men vi har de här jätteintensiva åren med 550. Så det, jag sätter en nolla för det alternativet. Det kan det bara inte bli. Vi har ett alternativ som är 900. Men det ligger ju högt här uppe i Otaheite. Det kan ju absolut inte bli. Så säger 900 också, heter det nolla för det. Då är två alternativ kvar. 200 och 300. Så här gör jag för att se vad som är medelvärde. Jag lägger linjalen och så drar jag min linjal så här, va? I 300. Om det här vore medelvärdet, då skulle ju ytan här ovanför den här sträckalinjen vara lika stor som ytan här under. Men det är den ju inte. Det är ju jättemycket under. Så jag tror inte på 300. Om jag tittar på 200 här då. Nu lägger jag en linjal här på det här 200-strecket. Är det så att den här ytan här ovanför, där uppe, och ytan här ungefär, så. Är den ungefär lika stor som den här ytan? Ja, jag tycker att ytan under verkar vara lite större, men de är ungefär lika stora i alla fall. Så av de här värdena så är det ju 200 som är det klart bästa alternativet. Så jag satsar på 200. B, 200 får bli svaret. Tack för tittet. Hej då.